Hallå? Så här, det är Sompa Bänkes polare. Vad är det kommit till? Mackan som hade bloggat från förra veckan? Ja, sorry. Ja, det är Mackan. Det var roligt. Ringde jag som en komedist eller? Du, Mackan, jag är Bänkes som man kan krita en sjua tills på tisdag. Går det bra eller? Ja, det går bra. Ja, men fan vad bra. Du säger, jag har en sån 3-hjulig cykel men jag siktar häng kvar ett sekund bara. Du backar, jag kan komma hem till dig med cykel. Var bodde du? Haparanda eller? Jag är där på 10 minuter. Det låter som du också fick höga Bänkes grejer. Det är jävligt roligt tycker jag. Jag tycker humor. Ibland sätter jag sig på en till halsen du vet. Okej, okay. vi står vid Värtahamnen just nu. Ja, men vad det är. Jag kommer att 12 minuter kan vara där. Ja, men... Jag kan bara kolla luften i däckan. Vänta en sekund. På din cykel? Det är juling. Ja, visst. Min cykel är jävligt på sätt. Man kan bygga upp till en tandemcykel och ställa till tandemläkare. Det var roligt va? Då har vi kommit till personen på den vacka så kan vara på väg. Kom till Värtahamnen. Vi ses där. Jag är där 3 minuter. Hej. Ska vi se, hallå? Jag tar Sompa Bänkes polare. Fan, jävligt tack, det är nackas. Hallå? Jag pratar med, jag har kommit till rätt nu igen. Ja, du har kommit till Mackan. Mackan, jag står i Värtahamn och vad fan är det som händer? Jag står i hela Värtahamn, så här. Från norr till söder till väst. Det går till det hela spektrumet. Var det någonstans? Jag ser inte dig. Nej, vi var tvungna. Var du när jag var där om 30 sekunder? Vi var tvungna att sticka till... Det är Plattan. Sticka, vad ska ni sticka? Det är Plattan. Det är Plattan. Ja, den kan jag. Då har jag bott på. Jag menar närheten. Jag säger inga namn. Bänkertopp och Magnus Kristall. Ja, men det gjorde jag inte alls. Hur lång tid ska jag vara där, så du? Men kom hit. Jag ska ta nu. Ja, men kom. Ja, kom så fort du kan. Jag har en pre-workout kvar. Vänta. Du, jag tog en sån här PVO, men det kommer att 4 minuter kommer jag vara. Grymt. Jag håller en svart vit här utan att jag står inte på vitt. Om du inte hittar mig så kan du leta efter en kille som springer på din trappen. Ja, vi hörs snart, kom till Platta. Ja, då ses vi där. Hej. Hallå? Ja, det är Tompa igen. Vad fan är det då? Jag står på den svarta rutan när man trappar. Ja, oj, titta, så massa bilar här borta. Du jobbar inte med den här killen. Vänta en sekund. Man kan dra en liten nyckel här utan att farbror blåser. Det ser ut som att de går runt med en kikare upp i Diamond liksom. Men du, så, du alltså, vi har ljugit för dig. Det är inte Mackan där. Vad säger du? Vad säger du, Mackan? Det är inte Mackan. Det är Erik och Darja. Du får inte, jag skiter i vad Erik och de säger. Men du, Mackan, du fan, du är 100 ju. Bänkar har sagt att du är bra kille. Det är bigga business det handlar om. Fattar du själv? Du kan ju inte bara dra dig ur. Du har ju fan varit med sin littepara fan. Kompis, mår du bra? Ja, men bra, vad fan, det ska jag säga. 43 pre-workout, så jag bränner bättre från förra veckan. Du är med i radio. Ja, det är jag hela tiden kan man säga, fan. Jag var med på TV en gång 89, men då kastade de ut mig. Vadå, ska du vara, men fan Macka, ska du börja på radio? Det är inte Mackan, det här är Erik på Power. Ja, Erik har Power, men se åt om man kan bli av med det jävligt snabbt om jag och Mackan kommer i på en sekund, eller Macka? Vi får släppa dig här nu alltså. Vill du säga någonting till våra lyssnare? Ja, det kommer jag absolut göra. Jag kommer stå här fram till klockan 11. Så om det är någon som har bra grejer så kan jag och Mackan fixa det. Knatch. Vadå? Har du... Mackan, vad konstigt låter? Jag är lite förkyld. Ja, jag också kan man säga. Jag får där sprayen med hela tiden. Och gud, jag får inte hela fullt i nacken och mycket att skratta till det här. Ja. Du, hörru, tack för att du... Nej, jag glömde mina nycklar i Värtahamnen. Ja, men du får sticka dit och hämta dem. Ja, jag är där på 30 sekunder. Ja. Gör sig.